Då hälsar vi er till välkommen till fredag med RF Mattsson, med Johan Belter och Göran Eriksson. Du, Göran, hur lever livet? Det är bara bra med mig. Och med dig då? Jo, men det är bara fint. Jag tycker att vi är mitt uppe i augusti nu och ja, men jag gillar ju som sagt vintern, så att jag gillar ju när vi är på väg mot lite mörkare tider. Ja, det är du det. Jag ser liksom inte fram emot det, men det jag har att se fram emot nu då när det blir vinter, det är ju Sebastian Samuelsson. Jajamän, ja. Och en som är på väg mot ljusare tider då, kan man förhoppningsvis säga. Ja, precis. Så är det. Vi tänkte att det vart ju succé förra gången när vi ringde upp han. Så. Ja, han ringde och ville vara med en gång till. Ja, precis. Och prata lite vidare om samarbetet med oss på FM Mattsson här. Yes, så vi säger väl välkommen till veckans avsnitt av fredag med FM Mattsson. Ja. Ja, då har vi Sebastian Samuelsson med oss på länk här igen då, och trevligt att träffas igen, Sebastian. Jag har en liten fråga till dig här. Min kollega Johan här, han försöker komma med i seniorlandslaget till nästa säsong här då, men han har ett litet problem för att han dricker alldeles för lite, så han tar ju slut efter 5 kilometer. Hur löser ni det där med drickaintag på era tävlingar? Just under tävling så är det väldigt sällan jag dricker. Vi har ju tävlingar som i normalfallet är på mellan 20 och 35 minuter kanske. Och under en sån tävling så då dricker jag faktiskt inte, utan då försöker jag se till så att jag har druckit mycket innan, så att jag har välfyllda depåer, och sen dricka mycket efteråt för att liksom snabbt återställa vätskebalansen igen. Däremot en distanstävling då vi åker 20 km och vi kanske har tävlingstid upp mot 50 minuter, en timme, då brukar jag försöka dricka, och då gör vi så att vi har en ledare som står ute på varvet någonstans där det kanske är en liten utförsbacke eller någonting, och så om vi åker 5 varv så kanske på 3 av de varven så är det någon som liksom langar en flaska till mig, och man kan liksom ta någon snabb klunk och sådär. Sebastian, vi är ju vana här i Sverige att vi har rent dricksvatten som man kan dricka direkt ur kranen. Men hur ser det ut när ni är ute på turné runt om i världen? Det där är faktiskt väldigt spännande med just rent vatten och vilken lyx vi har i Sverige att vi har tillgång till det genom kranen. Det är lätt att glömma bort att det faktiskt är ett väldigt stort privilegium. Det är också första frågan vi ställer när vi är utomlands. Kanske inte om vi är i någon annat skandinaviskt land, men om vi är nere i Europa någonstans eller i någon öststat. Så där, då är det första frågan, hur var det nu igen? Går det att dricka vattnet här eller inte? Och ofta så är vi så nervösa att vi ska få ont i magen eller bli dåliga av vattnet. Så att vi köper vatten på flaska många gånger. Ja, Sebastian, om vi går tillbaka till min kollega Johan här nu då. Om man fortsätter att dricka vatten här under säsongen men ändå kommer sist jämt, har du några andra tips du kan ge han på träning då, så han kanske kan spetsa till sig lite grann? Då tycker jag att man ska fokusera på att köra intervallträning, köra hårda pass, kortare pass men hårdare pass, och strunta i den här långa distansträningen. Det är sånt som jag kan göra som har mycket tid, men om man ska bli väldigt duktig och ha begränsad med tid, då skulle jag fokusera på att köra hårda intervaller istället för de här långa, lugna passen. Men du Sebastian, tack för alla tips, men om vi bortser från mig då och går tillbaka till dig, hur ser din säsong ut nu med tävlingar och mästerskap som väntar under 2022 och 2023? Det ska bli kul för att vi har VM i Åbyhof i februari, vilket blir en stor höjdpunkt. Det kommer att bli ett jättehäftigt VM, kanske det häftigaste mästerskapet jag har varit på om man tänker liksom till atmosfär och sådär. I Åbyhof så är det alltid ett enormt publiktryck och de tyska fansen är helt galna faktiskt. Men jag tycker också att det känns väldigt kul att det är en säsong där alla kommer tävla allt, där världscupen är väldigt viktig och där alla kämpar om den här totala världscupsegern. Ja, men då säger vi stort tack till Sebastian Samuelsson för din medverkan i fredag med FM Mattsson, och vi önskar dig fortsatt lycka till och hoppas på ett fint samarbete framöver här med oss på FM Mattsson. Absolut, tack ska du ha nu Sebastian. Tack för att du fick vara med. Ja, men tack Göran för alla fina tips jag fått av Sebastian nu, så det känns som att jag kommer vara i form lagom till vinterns världscup och ta upp kampen med Sebastian och bröderna Tingnes Bö och sådär. Ja. Ja, det ska bli kul att se dig där, även om jag kommer sakna dig bredvid mig vid skrivbordet. Och ska vi avrunda programmet som sig bör? Ja, vi avrundar programmet som sig bör med en liten vits igen då.
som du har hört på mina skämt här tidigare så har ju inte jag full kontroll på vad rörmokarna egentligen arbetar med. Men jag vet att det är rörledningar. Ja, vi säger inte mer än så. Nej, vi säger inte mer än så. Bra. Puss och kram. Ja.